Dag 33. Ett möte mellan generationer. I Jerusalem fanns en man vid namn Symeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sa: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid, som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk, ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Lukas evangelium kapitel 2, vers 25-32. Det är en vacker bild av ett möte mellan en gammal man och en ung, ganska skör familj. I den bästa av världar är det så här ett möte mellan olika generationer kan se ut. Jag gissar att Josef och Maria ännu inte hunnit gifta sig, utan de lever fortfarande i en familjekonstellation som knappast sågs med blida ögon bland fromma människor. Ytligt sett så borde en sån som Symeon ha avvisat de unga föräldrarna, eftersom deras yttre omständigheter bröt mot de religiösa koderna. Men det gör han inte. Han har nämligen inte blicken fäst på sociala konventioner och religiösa system. Han har sitt hjärta hos Gud, och han är fylld och ledd av den helige anden. Det betyder att han ser bortom det uppenbara och ytliga. Det gör nämligen den som är lyhörd för anden. Vi är alla barn av vår tid och fostrade med traditioner och värderingar som sitter i kroppen på oss. Men den som lyssnar till vad anden säger kommer ibland att höra hur Gud viskar saker som får oss att strunta i våra traditioner och sätta oss över tidsandan. Precis så gör Symeon. Dessutom lever han i förväntan, inte i historien. Trots att han egentligen borde ha fler minnen än drömmar, så är han fylld av förväntan på vad Gud har i beredskap för honom. Han har en förväntan och en längtan som gör att han är vänd framåt istället för bakåt. Allt det här leder till detta fantastiska möte. Vi behöver fler gamla människor som lever med förväntan på vad Gud har i beredskap. Gamla människor som inte är för upptagna av sociala konventioner och fromma traditioner, utan som lyssnar till vad anden säger och är beredda att ta emot ovanliga familjer som kommer till Guds hus. Gud välsigna dig den här dagen.